Är det första området? Mellan Torpa och Östra sjukhus. Men det ska inte bli så. Om det är allt upptaget, då stannar vi mitt på vägen. Okej? På höger sida. Du ska flytta till höger. Höger här, det hoppas starkt efter honom. Det är hoppas här, det ligger efter. Det är lite gångt, men det syns i alla fall. Och det står. Det är säkert svårt. Här du ska till höger. Sätta rakt fram i den delen. Du ska inte fortsätta. Vänta lite grann. Det är normalt.
vi skulle flytta det. Men det är helt bra linje här. Och det är mycket säkrare vi kör i den delen. Och sen fortsätter det fram till den sista hoppas. Det blir bara vända där uppe bara vänder och fortsätter mot samma som vi kör nu. Ja. Fortsätter, och det är inte Torp sista hållplats, det är Korsvägen. Eller vid Virginsgatan. Det är bara fortsätter man till Korsvägen. Du vet, vi börjar uppe, eller hur? Vi kör östra, vi börjar med den. Vi börjar med den. Nästa hållplatsen är här. Ja. Alla hållplatser ska trafikeras. Sanatorium, ja. Här, från Östra Hus, sjukhus till torp. Nu vi kör Härlanda mot Korsvägen. Tre man. Tre man vänder inte.